Ja, hej och välkomna till den här bokdiskussionen med Mikael Nilsson om hans nya bok, nya spännande och viktiga bok måste jag säga, Historiemissbrukarna. Också otroligt roligt att ni är så många, det sitter folk på golvet här inne, och välkomna ni från Facebook också såklart. Jag heter Matti Palm och är också författare och har skrivit två böcker om svenska SS-frivilliga. En bok om Gustav Ekström och en bok om en massaker i en orten Husiatin. Men nu ska vi prata om dig och din bok. Om vi ska börja lite kort kanske, så började den här boken som en Twitter-beef kan man säga med komikern Aron Flam. Det kanske låter konstigt, men jag tror du får dra lite grunden här. Det är nog inte ens säkert att folk vet vem Aron Flam är. Nej, precis. Alltså, som sagt, roten till boken är en bok som komikern Aron Flam då skrev 2019. Och där finns en massor med olika anklagelser och påståenden om vad Sverige gjorde under andra världskriget då. Och den här boken fick ju inte egentligen så stor uppmärksamhet förrän Beredskapsmuseet bestämde sig för att stämma Flam för att han hade gjort om den här En svensk tiger bilden och hade den på framsidan på sin bok. Så där. Och det, sen så blev det ju det blev en PR-vinst för Flam kan man säga. Men jag började då granska hans bok, faktagranska boken, efter att vi hade haft ett litet utbyte på Twitter. Och det visade sig då att det var liksom mycket värre ställt med lögner och påhitt och fakta och fel och så här än vad jag hade trott från början. Och ur det så kom då idén att det här skulle man ju faktiskt kunna göra en bok av. Och i det här fallet då så ja, Flams bok förekommer en hel del i min bok. Mycket på grund av att de påståenden som han för fram är en viktig del i den misinformation eller liksom av de felaktiga påståenden och lögner som finns om andra världskriget i vårt offentliga historiemedvetande idag. Men jag går också igenom en rad andra böcker och spänner över en ganska lång tidsperiod, alltså från 91 kan man säga och fram till idag, och försöker reda ut vad är egentligen korrekt och inte när det gäller Sveriges agerande under kriget. Så boken handlar om kullager, järnmalmsexport, guldkrediter, krigsskadestånd står det också om. Jag tänkte så här, vi kan inte, det är 600 sidor spännande och lättläst text, men vi kan inte gå in på allt. Vi kanske kan ta någon favoritgrej och djupdyka i lite mer, tänkte jag. Så att ni får en känsla för så här, ja men det här, så här djupt har Mikael grävt för att korrigera Flam. Nej, men du nämnde ju krigsskadeståndet då. Det är ett påstående som, alltså mycket av det som Flam tar upp i sin bok, det har förekommit i andra böcker och sådär. Men just den här frågan, eller påståendet om att Sverige då betalade krigsskadestånd efter kriget. Det är någonting som han hittar på och som bara finns i hans bok. Och där, vad det handlar om är att redan under kriget så börjar då de allierade att förbereda för en vinst så att säga, och vad som ska hända efter kriget. Så och då har man bland annat en plan för hur man ska ta hand då om tyska ekonomiska tillgångar i andra länder. Och där blir ju då de neutrala länderna ett speciellt problem, om man ska säga. Därför att tyska ekonomiska tillgångar som finns i de allierade länderna, de har ju de allierade redan kontroll över, så att säga. Där kunde man direkt expropriera de resurserna. Men inte i de allierade länderna, då, de länder som inte var inblandade i kriget direkt.
Så där blir det då en fråga om att förhandla med de allierade länderna om hur ska de allierade då få tillgång till de här tyska ekonomiska tillgångarna. Och det gör man också när man förhandlar med Sverige, man förhandlar med Schweiz, man förhandlar med Portugal, man förhandlar med många länder. Och man kommer fram till olika överenskommelser där. Och då har Flam tagit det här faktumet då att svenska regeringen säljer av tyska ekonomiska tillgångar i Sverige. Och sen så får då liksom de här pengarna, de går ju till bland annat att föda tyska befolkningen efter kriget. Det går till att betala svenska företag som inte har fått betalt av sina tyska motsvarigheter för varor de har levererat under kriget. Och så här, bland annat. Och det kan vara typ till exempel ett fastigheter, ett hus som tyska staten har ägt. I det här fallet så är det också privatpersoner. Va? Det är det som är saken. Och vet du, och den svenska regeringens position är ju att liksom, det är den tyska staten som ska betala krigsskadestånd, inte privata individer. Och det här har då Flam tagit och sen påstår att det är svenska staten som betalar krigsskadestånd till de allierade. För fast saker. De egentligen bara hjälper till med försäljningen av det och administrationen precis. Av det. Ja, ja. Det är liksom Tyskland och det i det här fallet då tyska privatpersoner som betalar. Så det är inte Sverige eller svenska staten. Mm. Men alltså varför du säger här att han hittar på det här. Låt oss inte gräva oss ner i liksom hur han har tänkt och sådär. Men jag menar, det finns liksom en skala av de här felaktigheterna om man säger så. Det här kanske är den värsta sen om det finns det ju till exempel om man tar, jag vet inte, till exempel permittenttrafiken eller om man tar järnmalmsexporten. Där ser det likadant ut där att han förvränger fakta på det sättet eller hur? Är det något kort man kan säga om det innan? Ja, absolut. Det samma problem existerar på alla områdena. Men i det här fallet så är det liksom fråga om någonting som faktiskt inte har hänt. Och som har blivit till fakta inom en ganska stor del av liksom, åtminstone när man möts av argument på sociala medier och så här, när man diskuterar svensk agerande under andra världskriget. Då är det här med krigsskadeståndet någonting som ständigt kommer upp i diskussionen. Man säger, ja men vadå? Sverige betalar ju krigsskadestånd. Det är klart att vi var skyldiga. Så här. Ja, fast det gjorde vi inte. Det var ett påhitt. Ja, det är en otroligt läsvärd bok om ni inte förstår det redan. Den är ju faktiskt lite längre än Aron Flams bok. Och det är ju liksom att du förklarar ju också väldigt ingående så att säga, bakgrunden till. Det är ju inte så att Aron Flam är kanske inte jätteviktig person utan han är snarare kanske ett exempel på vart det här leder av missförstånd, felaktigheter medan han kanske då snarare driver en tydlig agenda och bara lyfta fram de här sakerna som han tycker är klandervärda som Sverige har gjort. Men den är ju skelettet i det här. Du går igenom andra böcker. Du nämnde själv 1991 på ett sätt som när det här kanske den här självspäkningen, eller jag vet inte vad man ska kalla det för i Sverige, alltså började. Maria Pia Boetius bok Heder och samvete kanske en del av er har läst sedan dess. Den var ju väldigt väl läst på den tiden och handlar om Sveriges agerande också under andra världskriget. Du tar också upp den och kritiserar mycket i den. Ja, alltså det finns rätt mycket felaktigheter i den boken också. Men det intressanta tycker jag med den här liksom förändringen som jag sett är att alltså 91 som sagt, då när Maria P. Boetius bok kommer ut, då är det en kritik som kommer från vänster. Det är en kritik som riktar sig mot regeringens politik i stort. Man ser inte ut någon specifik kanske så här, bov så, utan det är regeringen, landet, den styrande klassen lite grann så där. Det är i alla fall ganska
otydligt liksom, vem som egentligen har begått felet här. Så, där. Så det blir en allmän kritik och det finns ett rättvisepatos i kritiken. Så där. Man ska säga att kritiken kommer från hjärtat på något sätt. Idag så ser vi att högern och extremhögern har tagit över i princip samtliga de här punkterna som vänstern kritiserade samlingsregeringen för. Men nu har liksom, med den lilla förändringen då, att nu är det Socialdemokraterna som har utsetts till ansvariga för det som skedde. Och så har man väldigt skickligt då liksom omvandlat det här narrativet till ett politiskt instrument i samtiden. Mm. För att, ja, det handlar ju naturligtvis om att utmåla alla partier som precis lika goda kålsupare, alla har ett nazistiskt förflutet så att säga. Och därför så behöver vi inte prata om det mer. Utan nu kan vi bara gå vidare och samarbeta då så att säga. Och allting är frid och fröjd. Men det finns en väldigt tydlig agenda här med varför det här händer just nu så att säga. Mm. Mm. Jag tror många har nog någon typ av det här som både Maria-Pia Boethius och Aron Flam och andra har gått fram med. Det har ju varit en sorts sån här vi gjorde nog inte bra under andra världskriget känsla. Men du menar ju när man läser din bok att det, de allra flesta delarna här stämmer inte. Nej, precis. Alltså så här. Man kan naturligtvis ha moraliska perspektiv på historien. Liksom. Och det är ofrånkomligt att vi har det så att säga. Så vi tycker saker om det som har hänt. Men från en historikers perspektiv då, så tycker jag att det är viktigt i alla fall att när vi fäller moraliska uttalanden om det historiska, då har vi i alla fall korrekta fakta i botten. Och sen så kan vi tycka att ja, det var för jävligt ändå. Men det ska i alla fall göras på en faktuell grund. Mm. Din bok, det är populärvetenskap, det är ingen avhandling, den är ja, så här lättillgänglig och man lär sig mycket även om man inte behöver ge sig in i så att säga, dagens diskussion av det här. Men varför har du valt att göra en populärvetenskaplig bok av det här? Du kunde gjort ett paper som publicerades i en tidskrift istället till exempel, som forskare. Ja. Nej, men ambitionen är ju naturligtvis att liksom, den ska läsas av en intresserad allmänhet. Den bemöter föreställningar som finns hos allmänheten idag. Och därför tycker jag det är viktigt att bemötandet av sådana åsikter och påståenden också kommer allmänheten till del. Och då är liksom en populär historisk framställning den som är mest lämpad helt enkelt för det syftet. Mm, mm. Det här historiemissbruket som är ditt ord för att beskriva det här. Jag har ju en känsla av att det kommer att, eller en känsla av, ja, jag tror att det kommer att öka. Det här är ingenting som du motar inte Olle i grind här direkt med en bok. Utan det är något som vi kanske snarare behöver lära oss att leva med. Håller du med? Liksom, tror du att det kommer att finnas kvar, att det kanske kommer att öka till och med? Absolut, så finns väl risken för att det kommer att öka också. Det kommer absolut att finnas kvar. Skillnaden här nu då är att nu finns i alla fall förhoppningsvis ett ofta när man möts av argument på nätet eller när man diskuterar med någon som man känner så kommer det ofta, det är en liten shotgun approach, alltså man spottar ur sig en massa påståenden, ja men det här och det här och det här och det här och det här då. Mm. Och så står man där och ska ha okej, okay, ja jag vet ju ingenting om det här och hur kan det där stämma, ha liksom. Med den här boken så finns det i alla fall en källa man kan gå till för att faktakolla många av de här, alltså de allra vanligaste missförstånden och lögnerna om Sverige under andra världskriget.
Så att det, förhoppningen är att, att den här boken kan tjäna som något slags uppslagsverk när det gäller de här missuppfattningarna. Mm. Ja, precis. För man tänker ju på så att säga konflikten i forna Jugoslavien, vad som händer nu i Ukraina. Alltså historiemissbruk är ju oftast på något sätt någon ideologisk kärna i de konflikterna. Så ja, det känns väldigt angeläget att reda ut det för sig och läsa fotnötterna för att inte sprida det här vidare. Liksom. Nej, precis. Och jag menar, ett annat påstående som har som ofta förekommer, det är ju att ja, det har inte forskats någonting om det här, det talas inte om det och så vidare. Och det har också varit lite ambitionen med den här boken att dra samman så stor del av den befintliga forskningen som möjligt och även göra en poäng av det. Så att säga. Det finns väldigt mycket källanvisningar här. Och har det forskats mycket i Sverige om hur Sveriges agerande under andra världskriget? Ja. Jag ville bara, jag visste det också. Jag ville bara att vi skulle få det. Och det, liksom, det har ju funnits två jättestora statliga statligt finansierade forskningsprojekt liksom, om Sverige under världskriget. Och det har ju skrivits hundratals populärhistoriska böcker. Det har skrivits tusentals artiklar och liksom, ja, så här. Och det är ju fascinerande på det viset att det är ett ämne som vi har behandlat så otroligt mycket och ändå så liksom med den här uppfattningen om att vi har inte pratat om det här. Ändå så vida spridd. Men all den här forskningen som har skett som inte alls är styrd av en socialdemokratisk konspiration som vissa av de här påstår, är vi svenskar sårbara ändå, fast vi har forskat så mycket? Ja, uppenbarligen så är vi ju det. Eftersom så mycket felaktiga föreställningar kan få fotfäste. Va? Mm. Så att det är ju någonting som vi som akademiska historiker som liksom har det här som vårt yrke och vår profession. Vi har ju en viktig roll, menar jag, att faktiskt gå in och bemöta den här typen av felaktiga uppfattningar. Nu är det förvisso så då att jag i den här boken liksom tar mig an även den akademiska forskningen i vissa lägen. För det har även seriösa forskare som kan ha haft fel. Ja, alltså så här. Ett jättebra exempel på det här nu, och då, det är ju då Niklas Sennerteg och Tobias Berglunds bok från 2008, tror jag, Svenska koncentrationsläger, som när den skrevs, ja, alltså man valde den här titeln uttryckligen för att man skulle sälja fler böcker, då. Ja, det har liksom bekräftats. Man hajar till när man läser den. Ja, Svenska man vill koncentrationsläger. Läsa boken. Ja. Det är en bra bok. Ja, och det här är ju någonting som ständigt kommer upp också i diskussioner på nätet och så vidare. Alltså, sossarna hade 14 koncentrationsläger i Sverige och man spärrade in meningsmotståndare och så här. Nej, det stämmer alltså inte. Och det var de här lägren som det talas om, det var 14 stängda flyktingförläggningar. Det är vad det var. Och det, sen så kan man då säga, ja, okej, liksom hur definierar vi koncentrationsläger? Men det är fullständigt orimligt. Koncentrationsläger, ordet, leder tanken fel. Liksom. Och det har ju författarna själva gått ut i efterhand. För när de skrev det så var det här inte ett problem. Men nu 10 år senare så är det här någonting som de själva liksom anser att de skrev en artikel i en antologi för bara några år sedan att det var fel av oss att välja det här ordet. Används annorlunda idag. Ja. Än hade vi skrivit boken idag hade vi aldrig kallat det för koncentrationsläger. Ja, alltså, jag är övertygad om att den här boken kommer att användas för att räta ut de här problemen framåt. Har du redan idag märkt någonting om att din bok används i diskussioner där folk påstår att Sverige och Socialdemokraterna var ansvariga för förintelsen, alltså, till exempel? Absolut.
Och det är ju roligt att se att det redan kommer hänvisningar till den när folk bemöter sådana påståenden online och så vidare. Så att, ja, förhoppningen är ju som sagt att den kan fortsätta och spridas och läsas av en större allmänhet. Så. Det kommer ju såklart att göra. Jag tänkte att vi skulle ta några frågor från publiken innan vi knyter ihop. Om det är någon som vill ställa en fråga så tänkte jag att jag kan repetera den så att våra Facebook-vänner kan höra. Är det någon som har en fråga? Ja. Frågan var alltså att koncentrationslägren kallades arbetsläger. Okej, svenska läger, att svenska läger som i det här fallet kallades koncentrationsläger var arbetsläger. Hur? Så här, om vi pratar Storsien, då det fanns olika så här, läger i Sverige. Storsien hörde till Försvarsmaktens arbetskompanier. Där misstänkta kommunister och syndikalister liksom, ja, som man, element som man inte ville ha i Försvarsmakten, framförallt under vinterkriget då. Och koncentrationsläger, nej, det var det ju inte. Det var inga, det fanns inga stängsel runt eller så här. Man fick bra mat, man behandlades väl och så vidare. Sen var det så, naturligtvis så att man belades med en, alltså ens rörelsefrihet begränsades. Men det var ju en rörelsefrihet som egentligen begränsades för alla inkallade under kriget. Det vill säga att du kunde som inkallad inte bara knalla hem liksom, oavsett var du än var i landet. Så det, men det är en kategori läger eller inrättningar. De här, och de ingår inte i de här 14 som ofta nämns, utan då är det öppna och stängda flyktingförläggningar som det handlar om. Jobbade människor där? Ja, det gjorde man. Alltså, på den här tiden så fanns det liksom inte det flyktingmottagande som vi har idag, när det, alltså det är statligt finansierat och så vidare, utan på den här tiden så, för att flyktingarna som satt där i väntan på att kriget skulle ta slut skulle kunna förtjäna sitt uppehälle, så ja, då arbetade man. Och det var ofta i skogsindustri, jordbruk och så vidare. Sen var det ju då så att de här inrättningarna styrdes och kontrollerades av de norska, danska och ryska legationerna. Och det var ofta då, alltså när norrmän kom till Sverige så var det den norska legationen i Stockholm som bestämde vart de här personerna skulle hamna någonstans, att säga, vilken inrättning de skulle höra till. Och det fanns ju element i, även bland de norska flyktingarna, som den norska regeringen så att säga inte ville ha springande fritt heller. Och det kunde ju också röra sig om naturligtvis nazikollaboratörer som ju särskilt under den senare delen av kriget blev vanligare att de kom över i Sverige. Så att. Jag har en kort fråga. Eftersom jag modererar så kan jag smita mellan. Många av de här påstår, det är ju att de tycker att Sverige borde agerat mot Nazityskland. Så jag bara undrar, kan man snabbt säga så här, vad hade hänt om Sverige hade agerat mot Nazityskland? Ja, men alltså, för, vad hade det lett till, så att säga? Sverige agerade mot Nazityskland. Så det är ju också en sån här grej som ofta glöms bort. Alltså att samlingsregeringen gjorde ju ett konstant motstånd mot Nazityskland egentligen, va? På alla möjliga områden. Sen gjorde man eftergifter också. Eftergifter som man kände sig att man var tvungen till att göra och sådär. Och det, så i efterhand så kan man ju
diskutera, borde permittanttrafiken kanske ha avslutats tidigare, kunde den ha gjort det och så vidare. Ja, med facit i hand så kan vi ju säga att jo visst, det hade gått. Men agera ännu hårdare då? Alltså så här, bara säga nej till, ni får ingen Malm, ni får inga kullager, vi kanske till och med liksom mobiliserar för att vara redo och attackera. Ja, just det. Gå in och rädda Norge. Så här. Handen. Ja, handen är ju ett intressant problem där, för att det hamnar ofta i fokus när man diskuterar de här frågorna. Men det man glömmer är att så här, det är vad Sverige fick i utbyte mot Malmen och kullagren och så vidare. Och det var ju det livsviktiga kolet och koxet. För att det är viktigt att hålla i minnet att från april 1940 så var Sverige fullständigt inringat av Nazi-Tyskland. Det fanns ingen handel västerut. Förutom då ett fåtal båtar som kunde röra sig genom minspärrarna i Skagerrak i den så kallade lejdtrafiken. Men så att över en natt i princip så stängs liksom handelsvägarna västerut av. Så innan april 1940 då har svensk handel skett till bara 20% med Tyskland. Och efter så är då siffrorna de omvända. 80% drygt av svensk handel går på Tyskland och tysk ockuperade områden. Så vi är beroende av dem, de är inte så beroende av oss. Ja, alltså det här har ju forskningen liksom ganska tidigt avhandlat, och vet du, man har sett att om svensk malm hade skurits av och så vidare, så för Tyskland hade det inte varit någon katastrof sett ur liksom krigsindustriell eller synpunkt, eller för den tyska krigsinsatsen eller sådär. Däremot hade det varit en total katastrof för Sverige och svenska befolkningen, därför okay. att man hade inte fått kolet som hade behövts för att hålla den svenska industrin igång, för att värma svenska hus och för att producera varor ur svenskt jordbruk och så vidare. Så att det hade inneburit att förmodligen att 10 000-tals svenskar hade liksom svultit och frusit ihjäl under kriget. Va? Och sen till den här frågan då, ja, borde Sverige ha förklarat Tyskland krig eller gått in och hjälpt Norge? Så, ja. Här måste man komma ihåg att vid krigsutbrottet i september 39 så ställer sig, det är väldigt många länder som förklarar sig neutrala. Benelux, Danmark, Norge, Finland, alltså alla de här länderna. USA är också neutralt. Ingen neutral stat går in i kriget utan att först ha blivit attackerad av Tyskland eller en bundsförvant till Tyskland, eller fått en krigsförklaring emot sig. Och det här gäller även USA, som alltså fram till 9 december 1941 befinner sig utanför kriget och neutralt, även om man då liksom hjälper Storbritannien mycket och så vidare. Men när man attackeras av Japan, ja, då hamnar man i krig med Japan. Mm. Men om Sverige ändå hade gjort det här då? Om vi... Ja, jag ska bara ta färdigt den här. USA förklarar inte krig mot Tyskland när Japan anfaller. Det är först 3 dagar senare när Hitler har förklarat krig mot USA som USA hamnar i krig med Tyskland. Så det är jätteviktigt att komma ihåg det. När man säger att Sverige borde ha gått in i kriget, då ställer man ett krav på Sverige att göra någonting som inget annat land gjorde under den här perioden. En fråga till har vi tid för. Är det någon som saknar något? Yes. Bra fråga. Jag repeterar den för Facebook här, att hur har du faktakollat, och att det är ju svårt att veta vad som är sant när en källa säger det ena och en säger det andra. Varför är din bok korrekt? Ja, jättebra fråga. Boken bygger till stora delar, allra största delen, på existerande forskning. Och det räcker i de allra flesta fall.
Sen har jag varit inne i lite arkiv och så där och tagit fram en del nytt också. Men absolut största delen handlar om tidigare forskning. Och där, när den här föreställningen om att ja, en källa säger en sak, en annan källa säger, nej, det är faktiskt inte så. Utan det råder en mycket tydlig konsensus på det här området om vad källorna faktiskt säger. Sen kan man få saker och ting att framstå på ett annat sätt genom att utesluta mycket av den forskning som finns eller mycket av det material, alltså källmaterial och så vidare i arkiv och sånt, som inte stödjer den tes som man vill föra fram då, så att säga. Så att, det är ofta på det viset som de här historiemissbrukarna arbetar, att de plockar ut en liten del. Ibland handlar det ju till och med om att klippa liksom meningar på mitten, så här att ja, titta, de sa så här, jo fast sen kommer det resterande delen av meningen säger att men så var det förstås inte. Och sådär. Så att det är liksom, det är ett ganska utstuderat och medvetet liksom medveten historieförfalskning som de här människorna sysslar med. Ja. Tiden är ute nu. Jag måste bara säga så här att jag tycker det här är en jättespännande bok och jag hoppas att fler tar del av den. Och sen skulle jag också vilja upp, om det finns några här ute som kanske arrangerar, som kanske kommer från någon folkhögskola eller ett bibliotek eller någonting sånt där, så boka Mikael. Ja. Så kan du berätta för fler om så får ta del av det här som vi har hört idag. Yes. Tack så mycket. Ja, och tack för att ni har varit här och lyssnat.